god morgon på er och välkomna till en vlogg. Idag är det den 14, så är det. Det är den 14 januari och klockan är 00:26. Inte riktigt den bästa starten på dagen att vakna upp till att det finns en toarulle. Och att jag inte har någon frukost. Perfekt! Så det måste vi göra någonting åt. Ah, vad jobbigt. Och jag är då hemma själv. Carl åkte igår morse och kom hem på torsdag. Jag kommer inte träffa honom för jag kommer sen åka till mina föräldrar. Lite tråkigt, men that's life sometimes. Jag glömmer alltid, alltså alltid vart jag har ställt min bil. Alltid ett mind game. Jag ska hitta mig någonting jag har på mig så att vi kan sticka iväg till affären. Right. Jag är sugen på att ta och dricka chai latte sen. För vi fick ju sånt pulver av Karls föräldrar i julklapp. Eller på julklappsleken. Alltså jag kan vara för bra på att snosa. Alltså mitt mål är ju ändå att vakna klockan 9. Och det lyckas jag med idag. Men ibland så går det inte riktigt hela vägen. Men jag är nöjd att jag lyckades idag. Jag hade ju min fotografering för min klädkollektion för några dagar sedan. Och jag var ju totalt slut efter det. Alltså det var helt sjukt vad trött jag var. Så då har jag sovit, alltså dåliga tider om man ska säga. Jag sovit för länge och sådär, så att det har sparkat till det lite om man ska säga. Men a girl needs her breakfast. Se när jag ska köpa. Jag ska köpa toapapper. Jag ska köpa havrefras och mjölk. Sen vad jag ska äta idag till lunch. Saken är att vi har så här pasta färdigkokt som står i kylen. Så den måste jag äta så att vi... Det blev för mycket när vi lagade här om dagen. Så det får jag enkelt ha och äta upp. Någon så här... pasta med köttbullar. Perfekt. Let's go to the store. Soda. Det är den enda jag kan dricka därifrån. De andra är... Nu ska vi få se. För jag och Carl, vi hade... Alltså ett års igår. Titta vad jag köpte hos honom. Det kanske inte ser så bra. En karta över Sverige. Nu är det ju syd Sverige. Och så står det, tänk att du och jag träffades Ödsmål till Karlskrona. Så står det, hur långt det är dock. Alltså här är Fågelvägen. Och då är det 31 mil. Men när man kör, då är det 40 mil. Just need to point it out. Det känns så märkligt typ när man är själv. För att man pratar inte någonting. Alltså det är typ, man glömmer typ bort hur ens röst låter. Det är så konstigt. Så därför är det skönt att jag kan vlogga lite idag. För annars hade jag nog tappat hela talet. Alltså man bara går runt tyst och har bara sina tankar. Alltså nej du. Jag skippar det alltså. Men det som var bra för igår, så var jag och lunchade och mini shoppade lite med Mante. Så det var ändå bra. Så då kände man sig inte lika ensam. Jag sätter mig på den här sidan. För att hon har äntligen kommit hem. Hon har varit i Colombia i en månad. Och nu äntligen ser hon tillbaka. Och det som är så tråkigt också är att Emma, fina Emma, har flyttat till Lund. Så att hon har lämnat oss. En lämnar, en kommer tillbaka. Men i alla fall, jag var med Madde, det var jättemysigt. Vi var
och käkade. Jag åt bakpotatis. Det har jag aldrig gjort innan, men det var så nice. För då fick man bakpotatis och sen så var det en liten skål, miniskål med kyckling och curry. Och sen så fick man en valfri dressing, jag tog vitlök. Alltså det var så gott. Sen så var det sallad till. 10 av 10, jag vill jättegärna äta det här igen. Jag tror jag heter Café 3G. Förresten, nu när jag drar min tröja, jag måste visa er. Det här blir reklam för min kladdkollektion som jag släppte tillsammans med Naked i slutet av januari. I förra videon fick ju ni hänga med på plåtningen. Men som jag sa i den videon så fanns det ju ännu mer plagg än det. Och nu ska jag få se exempelvis den här då. Snickade gråa tröjan. Hur nice. Här står det på franska, det står "You make me blush". Super cute. Och den här har jag faktiskt i XS. Och det är ju liksom en nice fit. Jag har faktiskt en S på väg hem också. Så att jag har den som är ännu större. Men den är liksom en oversized modell. Men nu har jag ätit klart. Jag ska sätta mig i soffan tror jag och kolla på den här videon. Jag ska göra lite chai latte tänker jag. Vant mig med chai latte smaken, alltså jag har precis liksom testat att dricka det liksom. Det är andra gången jag gör en egen. Så att då slänger jag i lite oboj-pulver och det gör det mycket godare. Och sen så kan man trappa ner på det. Det var samma sak, jag gjorde så med iskaffe. Och sen så nu kan jag liksom dricka iskaffe som det är. Förresten, något jag måste visa er som jag hittade på ICA. Det var att de sålde såna här glassugrör. Och jag har varit ute efter sådana. Antingen glas eller i stål. Eller vad det heter. Och då fanns det ett pack med det. Så då fick man två stycken som är så här böjda. Och sen två stycken som är helt raka. Och sen så får man en sån här rensare med. Alltså så bra. Jag är skittaggad på det. För vi har pratat så länge om att vi vill ha sugrör här hemma. Då hittade vi de här. Hur bra som helst. Alltså man kan typ, har man använt dem så kan man ju bara typ slänga in dem i diskmaskinen. Asnice. Nu är det så här, jag behöver er hjälp. Det här har jag redan spammat min Instagram story med igår. Och det är ju så att våran soffa, det är Karls gamla. Grejen är att jag är så sugen på att byta färg, alltså köpa en ny klädsel till den här. För att som ni ser, den är ju grå, men den har gått till en mer brun färg. Alltså det har det varit hela tiden, att den är lite brunare, typ solblekt har den blivit. Och då är jag sugen på att ha en ljusare färg. För att jag tycker att det blir för mörkt i det här hörnet. Och jag tror att om man har en ljus soffa så kommer mina liksom kuddar poppa på ett annat sätt. Nu liksom, de syns ju typ inte, vilket är så tråkigt. Jag ska ta och tända. Så det är så mörkt ute, jag får panik. Men då är frågan om jag ska ha ljusgrå eller beige. Jag har ingen blekast aning. Jag la upp om det här på min Instagram. Jag kan slänga in för jag så här försökte redigera soffan i beige och i grå. Här ser ni dem. Dock med det beige så lär jag ha i så fall en lite mörkare färg. För att den kommer smälta in för mycket i väggen. Men alltså så redigeringen är inte exakt vilken nyans jag ska ha. Men bara liksom så att man får ett hum. Och den gråa kanske jag har lite ljusare grå. Än vad det är på bilden liksom. Ska jag ha ljusgrå eller beige? Jag lägger in en röstning här. Jag vet inte om det blir konstigt om jag har beige. När inget annat är värst. Eller är det det? Jag vet inte. Vad vet jag liksom? Ni ska få en liten mini-haul. För att igår som jag nämnde så var jag med Madden sväng. Vi åt ju och sen så var vi och shoppade lite. Så först på H&M så hittade jag en tröja. I världens härligaste gröna färg. Alltså jag har ju börjat gilla grönt väldigt mycket och ja, jag är sugen på att köpa lite tröjor som har en härlig färg. Och den här var på rea. Jag fick den för 100 kronor.
Innan kostade den 200. Alltså den 100, alltså så värt. Hög krage och sen ser den liksom ut så här. Alltså den är verkligen så fin, den här färgen. Och sen så köpte jag från NYX deras Dewy Finish Long Lasting Setting Spray. Jag har haft den här innan, men det var så länge sedan, så jag vill kolla igen om jag gillar den. Jag har en annan setting spray, den rosa stora från NYX. Den är också skitbra, men jag är lite sugen på att testa den här. Jag älskar NYX Professional Makeup, måste man ju säga. Sen så köpte jag en ny beauty blender. Jag har inte bytt ut min beauty blender på så länge, och jag vet inte, när ska man göra det? För att när jag pratade med Madde, då sa hon att hon bytte varje månad. Varje månad! Så sitter jag här och bara, jag har haft min i typ 2 år minst, utan att ha bytt ut den. Dock, jag har tvättat den. Så då köpte jag en ny, och jag föredrar ju beauty blender märket. Jag tycker att det är bäst. Sen på BikBok så köpte jag såna här mini örhängen. Nu ser jag de två. Och så när jag på mig ett par, det är de som är längst fram här. Så fina. Och de här är såna enkla som man bara knäpper på där bak. Och jag ska ta och byta de två andra ringarna jag har här. Men jag vet inte när jag ska göra det, för jag typ håller på att svimma varje gång, så. Jag känner att jag behöver någon med mig. Jo, just det. De här örhängena också på, kolla, hur coola. Sen glömde jag också, på H&M, jag köpte LA Girl Pro Conceal. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men den här var så populär för typ några år sedan. Den kostade typ så här 50 kronor, och jag har haft den tidigare, och ja, den var väl bra vad jag minns. Alltså det var liksom sån här hysteri över den här, att alla skulle ha den här. Så jag köpte den igen, because why not? Och sen till sist, från Beauty Blender-märket så köpte jag en rengöring till min Beauty Blender. Här har vi min yogamatta som jag köpte. Det här kan bli första gången jag använder den. Okej. Okay. Saken är den att ett nyårslöfte, eller mål för det här året som jag har, det är att jag ska kunna träna hälsosamt. För att för er som har hängt med mig väldigt länge så vet ni att jag har haft problem med ätstörningar sen jag var 13 år. Saken är det med träningen, så har det varit så att jag har liksom inte kunnat träna hälsosamt. Utan när jag har börjat träna så har jag börjat hetsträna. Och jag har minskat på maten och så vidare, och jag har fallit tillbaka i de tankarna och ätstörningstänket som jag har haft. Och det har gjort att jag då helt har slutat träna, för att jag har varit rädd att jag inte ska kunna typ kontrollera det. Nu vet jag, börjar gråta, men det är så här, ja, jag har aldrig pratat om det innan. Men sen så satte jag då som ett nyårslöfte, eller ett mål för året, att jag ska försiktigt börja träna, och att jag ska träna hälsosamt, att jag inte ska minska på maten och utesluta den igen och falla tillbaka helt enkelt, utan jag ska fortsätta äta mycket. Jag har blivit bra med maten, jag äter mycket som man ska liksom, och sådär. Men sen så vill jag nu försöka att få in träningen, och idag ska jag göra det för första gången. Jag har någon gång varit ute med Karl och sprungit, det var för länge sedan, men jag har nog bara gjort det 1-2 gånger typ. Men det är liksom just det här med en sån här yogamatta och ett träningsprogram med liksom styrka och alltså magövningar och rumpövningar, alltså sån typ som jag har varit rädd för. För att jag tycker att det är kul att sova ut och gå, för jag tänker inte på det på samma sätt att jag tränar, utan det är när jag drar fram en yogamatta och sätter på en YouTube-video, då blir det så här in i tänket och så här, så att jag vill kunna göra det utan att hamna i det tänket. Så det är mitt mål för i år. Så idag ska jag göra det för första gången, och jag har väntat på att, ja, för att Karl ska jobba så att jag kan göra det här i mitt egna lugn och ro typ. För att det är lite så här, ja, det känns lite märkligt. Men jag ska nu ta och göra det. Jag ska sätta på ett kort program, alltså bara typ 10-15 minuter. Så att, ja, bara börja litet smått för att kunna känna hur det känns och att det känns bra. Så. Nu ska jag göra detta helt enkelt. Jag kommer inte filma det, för jag känner mig lite obekväm. Åh, hjälp. Det här känns så sjukt. Alltså för mig är det så här en stor grej att jag har gjort det här nu. Det var 10-12 minuter som jag gjorde. Och det känns bra. Men dock så här, jag började typ tänka, men när den här är klar så kan jag ta och göra lite armhävningar. Jag kan ta och göra lite det här och det här. Men sen stoppar jag mig och bara, nej.
Det är det jag inte ska göra. Jag gör det här. Bara lite. Done for today. Nästa gång, då kanske jag kan göra några armhävningar. Eller något sånt där typ. För det är så lätt då att jag bara hamnar in i det tänket. Alltså jag måste bara ta det lugnt. Liksom. Litet steg i taget liksom. Så nu ska jag ta och duscha. Jag ska sätta på en ansiktsmask. Tänkte jag. Alltså jag typ får panik över det gula ljuset som uppstår i vår lägenhet med lamporna. Alltså i hallen är det gult. Här är det gult. Nu är det dock lysrör här. Men jag tänker speciellt där ute. Och nej, här också. Vänta, nu börjar det bli lite bättre. Men det är gult. Vet ni bra lampor? Alltså sådana glödlampor, ledlampor som har ett bra ljus. Inte gult, vitt typ. Let me know. Men nu så ska jag ta och slänga på lite produkter. Något jag har tänkt på som jag vill göra. Det är alltså någon typ av sån här aktivitet med Carl. Och det enda som jag kommer på, det är typ badminton. Alltså Carl är väldigt bra på sport. Så att jag vill inte ha någonting där det liksom inte blir kul typ. För att jag är sämst typ. Alltså han och hans kompisar spelar typ paddel. Och det kommer inte jag kunna lära mig att vara med dem. För att de är för bra redan. Så att det kommer inte funka. Då kommer det bli skittråkigt. Men ifall det finns någonting som är alltså lite simplare, alltså typ badminton eller, ja, det är nu ni behöver komma in här och hjälpa mig. Vad det finns för sådana aktiviteter man kan göra tillsammans. När det var bra väder ute så körde vi ju geocaching. Och det är ju skitkul. Så då sprang vi ju eller powerwalkade mellan alla catches. Men det funkar liksom inte att göra nu när det är så dåligt väder. Så det är lite mer så här för sommaren. Så har ni något bra tips? Ta gärna och kommentera det. För det är liksom också någonting som jag har som ett mål. Eller såhär, en grej jag vill göra nu 2019. Att hitta någonting sånt som vi kan göra tillsammans. Alltså det är inte rimligt att jag har verkligen suttit här i min handduk. Alltså i typ en halvtimme. Och suttit och kollat på YouTube. Alltså get a grip. Och fixa mat. Lite tråkigt. Jag frågade Madde ifall hon kunde se oss och kolla på bio. Men hon tränar ju sent. Så hon går i hockey. Så är det. Så jag får helt enkelt ta och hitta på någonting på egen hand. Klockan är liksom 12:15. Och jag är redan uttråkad. Vart är min lilla kise? Alltså på riktigt. Men jag ska slänga på mig någonting. Och så ska jag ta och göra någonting att äta. Jag har ett problem. Och det är att jag kan inte ha ett sovrum rent. Alltså allt annat i lägenheten, där kan jag ändå liksom hålla rent. Men när det kommer till ett sovrum så går det inte. Jag lägger kläder och saker överallt. Överallt. Alltså det står liksom klädkassar med kollektionen och sådär. Alltså jag måste ta tag i det här. Alltså det är liksom inte rimligt. Som man faktiskt alltid glömmer, men som jag bloggar idag så glömmer jag inte det. Klockan är 20:05 och alltså min huvudvärk är brutal. Jag vet inte varför jag har så ont i huvudet. Men jag har haft det nu. Alltså under de senaste dagarna har jag haft ont i huvudet. Och sen så jag har sån nack- och axproblem. Så jag vet inte ifall det typ är någon koppling med det. Att jag får ont i huvudet typ. Men jag har haft alltså axel- och nackproblem den senaste månaden. Och det, alltså vi snackar typ varje dag att jag har ont. Men oavsett den här huvudvärken. Så måste jag ta tag i sovrummet. Jag måste städa upp där för att Carl kommer hem om 2 dagar och jag är inte här när han kommer hem och då är det liksom inte fair att han kommer hem till att det är en ren soptipp här inne. Så om det är bara jag som har förorsakat, eller ett par jeans har han lagt där, men allt annat är jag. Men ni ser ju här. Här har vi locket till Jotex-paketet som ligger där borta någonstans. Här har vi kollektionen. Här ligger också lite av kollektionen. Här har vi träningskläder och myskläder. Här har vi smycken från kollektionen, by the way. Det här och några där. Här ligger resten av mitt Jotex-paket.
För att jag väntar ju på ett paket från, vad var det, Slipo. Som hör ihop till det här för sängen. Men jag kan ju inte prova allt det här förrän jag har allting. Och sen så liksom det här. Alltså, det är liksom inte rimligt för 5 öre. Så jag ska snabbt på toa. Och sen ska vi sätta igång med det här. Nej men alltså, vet ni vad jag missade? Det som var det viktigaste jag skulle köpa på ICA i morse. Toapapper. Köpte jag något? Nej. Alltså vad 17? Hur dålig får man vara? Så att nu har jag liksom pyttelite kvar på min toarulle. Okej. Okay. Då får jag typ gå och köpa det imorgon. För att jag pallar inte och vågar inte gå ut nu. I'm scared. Alltså det är inte panik än. Men imorgon kommer det vara panik. Men som tur är så, för jag bestämde mig för att jag ska åka till Lund imorgon. Jag vet inte om jag sa det. För att Emma bor ju som sagt där. Och jag tänkte att jag kan åka till henne och hälsa på. Och sen så är det ju så att jag skulle ju ändå vidare till Göteborg och mina föräldrar på torsdag. För att på fredag så fyller Ida år, min syster. Så då tänkte jag, då kunde jag passa på. För att det blir en timme närmare därifrån. Än för jag måste åka 2,5 timmar dit, men... Oh, you look worried and maybe you should be. Cause this is a warning that I'm throwing out. Cause I'm the worst player that ever will play you. Don't mix up sweet words with the girl's sanity. Boy, I'm falling, I'm falling. Så där, hörni. Åh, äntligen klar. Titta på det här. Det blir ju hur bra som helst. Nu är det rent och fint. Dock, Carl, det här var du utan dem själv. Men jag har tagit bort mitt. Jag är nöjd. Jag har kollat även på farmen. Senaste avsnittet. Och nu ska jag ta och snyta mig. Och sen ska jag sätta mig och redigera. Jag ska fan. Nej, men nu tänkte jag ta avslut den här videon. Det är sent och jag ska gå och lägga mig för att sova. Alltså något jag märkte är att jag har fått problem att sova nu när jag sover själv. Igår så låg jag och vände och vred mig och så här. Och sen till slut så började jag sätta på en ljudbok. Jag lyssnar ju på Harry Potter. Givetvis. Och då kunde jag somna. Så det ska jag göra idag igen. Det är någonting med att jag är så van med att sova med någon. För då gör ju den personen ljud när den typ vänder på sig och sådär. Så då när man sover själv, då är det så helt knäpptyst. Och man bara, okej, varför är det så tyst? Så jag ska sätta på en ljudbok. Men i alla fall, jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med idag. Jag har faktiskt tyckt det var jättekul. Förlåt om jag har pratat för mycket. Men det är så här, jag har varit själv. Och då har jag behövt prata med någon. Och då har ni varit till stor hjälp. Det har varit jättemysigt tycker jag. Men nu får ni verkligen ha det så jättebra tills vi hörs i nästa video. Hej då och god natt.